Hej allihopa! Jag heter Emily. Idag vill jag prata om min favorithobby. Min favorithobby är att läsa böcker. Jag älskar att läsa eftersom det är roligt, det är lugnt, det är spännande. Och det lär mig många nya saker. Men det bästa med att läsa är detta. Att läsa hjälper mig att lära mig svenska. När jag först började lära mig svenska kändes det väldigt svårt. Jag kunde inte så många ord. Jag förstod inte hur svenska meningar fungerade. Vissa ord såg konstiga ut för mig. Vissa ljud kändes nya. Och när jag försökte prata blev jag nervös. Jag var rädd för att göra misstag. Jag var rädd för att säga fel ord. Jag var rädd för att människor inte skulle förstå mig. Så i början var jag tyst för det mesta. Jag ville lära mig svenska, men jag visste inte hur jag kunde öva på ett enkelt sätt. Sedan hittade jag något som hjälpte mig mycket. Jag började läsa enkla svenska böcker och berättelser. I början läste jag bara korta texter. Meningarna var enkla. Orden var lätta. Berättelserna var inte för långa. Och långsamt blev läsning mitt favoritsätt att lära mig svenska. För mig är det som att ha en lärare som alltid är med mig när jag läser på svenska. En bok gör mig inte nervös. En bok skrattar inte när jag gör ett misstag. En bok låter mig ta den tid jag behöver. Om jag inte förstår en mening kan jag läsa den igen. Om jag inte kan ett ord kan jag kolla vad det betyder. Om berättelsen är intressant vill jag fortsätta. Det är därför läsning är så bra. Det hjälper mig att lära mig svenska utan att känna för mycket press. Idag vill jag berätta varför läsning är så bra när man lär sig svenska och hur det också kan hjälpa dig. Att läsa är ett av de bästa sätten att lära sig ett språk. När vi läser ser vi ord, meningar, grammatik och uttryck. Vi ser hur språket används i olika situationer. Vi ser hur människor pratar. Vi ser hur de ställer frågor. Vi ser hur de svarar. Vi ser hur de beskriver känslor, platser och saker som händer. Att läsa är som att öva svenska i lugn och ro. Det känns inte som ett prov. Det känns som en berättelse och det gör det lättare att lära sig. När jag läser kan jag välja berättelser som jag tycker om. Det är väldigt viktigt. Om jag tycker om berättelsen vill jag fortsätta läsa. Till exempel gillar jag äventyrsberättelser. Jag gillar sagor. Jag gillar berättelser om barn, djur, skogar, familjer och nya äventyr. Därför läser jag enkla svenska versioner av berättelser som Peter Pan, Den lille prinsen, Askungen, Snövit och andra enkla berättelser för nybörjare. De här berättelserna är intressanta. De gör mig nyfiken.
De får mig att tänka, vad kommer att hända sedan? Och eftersom jag vill veta svaret fortsätter jag att läsa. Ju mer jag läser, desto mer svenska ser jag. Ju mer svenska jag ser, desto mer förstår jag. Och lite i taget blir min svenska bättre. Ett av de viktigaste sätten som läsning hjälper mig på är att jag lär mig nya ord. Varje gång jag öppnar en svensk berättelse hittar jag ord som jag inte kan. I början gjorde det mig orolig. Jag tänkte, åh nej, jag förstår inte det här ordet. Kanske är den här berättelsen för svår för mig. Men senare lärde jag mig något viktigt. Jag behöver inte förstå varje ord. Jag behöver bara förstå det viktigaste. Om jag förstår vad berättelsen handlar om kan jag fortsätta läsa. Det hjälpte mig mycket. Om jag till exempel läser en berättelse om en skog kanske jag ser ord som träd, flod, blomma, berg, fågel och stig. Kanske kan jag inte alla de här orden på svenska. Då skriver jag de viktigaste orden i min anteckningsbok. Sedan kollar jag vad de betyder. Efter det läser jag meningen igen. Nästa gång jag ser samma ord känns det mer bekant. Tredje gången kommer jag ihåg det bättre. När jag har sett ordet många gånger behöver jag inte översätta det längre. Det blir en del av mitt minne. Det här är mycket bättre än att bara lära sig en lång lista med ord utantill. När jag lär mig ett ord från en berättelse har ordet en betydelse. Det har en bild. Det har en känsla. Det har en plats i mitt huvud. Om jag till exempel läser Flickan går genom skogen kan jag föreställa mig flickan. Jag kan föreställa mig träden. Jag kan föreställa mig den lugna stigen. Så när jag lär mig ordet skog lär jag mig inte bara en översättning. Jag får också en bild i huvudet. Det hjälper mig att komma ihåg ordet längre. Ibland behöver jag inte ens använda en ordbok. Berättelsen hjälper mig att gissa vad ordet betyder. Om en mening till exempel säger pojken var ledsen och han grät kan jag gissa att ledsen betyder att han inte är glad. Jag förstår det eftersom ordet grät ger mig en ledtråd. Det kallas att lära sig ord från sammanhanget. Sammanhang betyder orden och meningarna runt ett nytt ord. När vi använder sammanhanget behöver vi inte stanna varje gång vi ser ett nytt ord. Vi fortsätter läsa, vi fortsätter förstå, vi fortsätter njuta av berättelsen. Det är väldigt viktigt. För om jag stannar för ofta blir läsningen långsam och tråkig. Men om jag låter berättelsen hjälpa mig blir det lättare och roligare att läsa.
Läsning hjälper mig också att lära mig vanliga svenska ord på ett naturligt sätt. Vissa ord kommer tillbaka om och om igen i berättelser. Ord som mamma, pappa, hus, skola, vän, morgon, kväll, glad, ledsen, gå, komma, äta, dricka, sova och hjälpa. De här orden är viktiga eftersom människor använder dem i vardagen. När jag ser dem många gånger i olika berättelser kommer jag ihåg dem utan att behöva anstränga mig så mycket. Det känns naturligt. Det känns enkelt. Det känns som att min hjärna lär sig medan jag njuter av berättelsen. Jag har också en liten anteckningsbok för nya ord. Den här anteckningsboken är väldigt viktig för mig. När jag läser skriver jag inte ner varje nytt ord. Det skulle bli för mycket. Om jag skriver ner 20 eller 30 ord från en enda sida blir jag trött. Då känns det inte roligt att läsa längre, så jag väljer bara några få användbara ord. Kanske 5 ord från en berättelse. Sedan skriver jag 3 saker. Det svenska ordet, betydelsen och en enkel mening. Det hjälper mig att använda ordet och inte bara komma ihåg det. Om jag till exempel lär mig ordet hus skriver jag en mening som: det här är mitt hus. Om jag lär mig ordet vän skriver jag: min vän är snäll. Meningarna behöver inte vara svåra. De behöver bara vara användbara. Enkla meningar räcker. Jag behöver inte prata perfekt svenska för att öva. Jag behöver bara öva lite varje dag. Att läsa hjälper mig också att förstå grammatik. Många som lär sig ett språk tycker att grammatik är svårt. Jag förstår den känslan. När jag studerar grammatik från en grammatikbok känns det ibland tungt. Och det finns många regler. Det finns många exempel. Och ibland förstår jag regeln men jag kan inte använda den när jag pratar. Läsning hjälper mig med det här problemet. När jag läser svenska berättelser ser jag grammatiken i riktiga meningar. Jag ser hur orden fungerar tillsammans. Jag ser hur frågor byggs upp. Jag ser hur människor pratar om dåtid, nutid och framtid. Jag ser hur verb används. Jag ser hur små ord används på olika platser i meningar. Det gör grammatiken lättare att förstå. Att läsa är som att se grammatikreglerna användas i verkligheten. Till exempel kan jag läsa i en berättelse: flickan springer i parken just nu. Sedan kanske jag läser: flickan springer i parken varje dag. Från de här exemplen kan jag förstå skillnaden. Den ena meningen handlar om något som händer just nu. Den andra meningen handlar om något som händer ofta.
När jag ser sådana exempel många gånger blir grammatiken tydligare. Jag studerar inte bara regeln. Jag ser regeln i en riktig mening. Det hjälper mig att komma ihåg den. Svensk grammatik kan kännas ny i början. Men när jag läser ofta börjar min hjärna vänja sig vid svenska meningsmönster. I början tänker jag för mycket. Jag tittar på varje ord. Jag frågar mig själv, varför står det här ordet här? Men efter att ha läst många enkla berättelser förstår jag snabbare. Meningarna börjar kännas mer naturliga. Det är en av anledningarna till att det är så bra att läsa varje dag. Läsning hjälper mig också att lära mig användbara fraser. Det är väldigt viktigt. När människor pratar använder de inte bara enstaka ord. De använder grupper av ord. De säger saker som hur mår du? Vad gör du? Kan jag hjälpa dig? Jag förstår inte. Säg det igen, tack. Tack så mycket. När jag läser dialoger i svenska berättelser ser jag de här användbara fraserna om och om igen. Sedan börjar jag komma ihåg dem. Senare, när jag pratar svenska, kommer de här fraserna snabbare till mig. Innan jag började läsa försökte jag ofta översätta varje ord från mitt eget språk till svenska. Det gick långsamt. Det var stressigt. Men när jag började läsa enkla dialoger började jag komma ihåg hela meningar. Det gjorde det mycket lättare att prata. Läsning ger mig exempel som jag kan använda i verkliga livet. En dag träffade jag till exempel en ny vän som pratade svenska. Hon frågade mig vad jag tyckte om att göra. Jag förstod frågan eftersom jag hade sett liknande frågor i mina böcker tidigare. Så jag svarade, jag tycker om att läsa böcker. Det var ett väldigt enkelt svar, men jag kände mig stolt. Det lilla samtalet gav mig självförtroende. Och det självförtroendet kom från läsningen. Läsning lär mig inte bara ord och grammatik. Den ger mig också mod. Varje sida påminner mig om att jag blir bättre. Kanske förstår jag inte allt idag, men jag förstår mer än jag gjorde igår. Och det är framsteg. Att lära sig svenska handlar inte om att vara perfekt. Det handlar om att fortsätta. Det handlar om att läsa en sida till. Att lära sig ett ord till. Att förstå en mening till. Och att långsamt bli bättre. Läsning hjälper mig också med uttalet. Vissa människor tror att läsning inte kan hjälpa med uttalet eftersom man läser tyst. Men för mig hjälper läsning mycket. När jag läser svenska ord ser jag hur de stavas. Sedan försöker jag höra ljudet i mitt huvud. Ibland kan jag ordet,
men jag vet inte hur jag ska uttala det på rätt sätt. När det händer lyssnar jag på ordet på min telefon. Jag lyssnar noga. Sedan upprepar jag ordet långsamt. Först säger jag bara ordet. Sedan säger jag det i en mening. Efter det läser jag hela meningen högt. Det hjälper min mun att vänja sig vid svenska ljud. Svenskt uttal kan kännas svårt i början. Vissa ljud kan kännas nya och språkets rytm kan kännas annorlunda. Men när man lyssnar, upprepar och läser högt blir ljuden långsamt lättare. Jag försöker inte läsa väldigt snabbt. Jag läser långsamt. Jag läser tydligt. Jag försöker uttala varje ord noggrant. Ibland läser jag samma stycke flera gånger. Första gången läser jag för att förstå betydelsen. Andra gången läser jag för att lyssna på hur orden låter. Tredje gången läser jag med mer självförtroende. Den här enkla övningen hjälper mig att bli bättre steg för steg. Läsning hjälper mig också att få bättre självförtroende. Innan jag började läsa svenska berättelser var jag rädd för att prata. Jag trodde att jag behövde perfekt grammatik innan jag kunde prata. Jag trodde att jag behövde kunna tusentals ord innan jag kunde säga någonting. Men läsningen visade mig något annat. I många enkla berättelser använder människor enkla ord. De ställer enkla frågor. De ger enkla svar. De säger vanliga saker som "Jag är hungrig". "Vart ska du?" "Jag vill hjälpa till." "Jag är glad." "Jag är trött. Kan du följa med mig?" De här meningarna är inte svåra, men de är väldigt användbara. När jag läser dem om och om igen börjar jag känna att jag också kan använda dem. Så läsning ger mig självförtroende eftersom den ger mig färdiga meningar. Jag behöver inte skapa varje mening från början. Jag kan komma ihåg meningar från böcker och använda dem i verkliga livet. Om jag till exempel läser en berättelse där någon säger "Kan jag hjälpa dig?" kan jag använda den meningen senare. Om jag läser "Jag förstår inte" kan jag använda det när jag behöver hjälp. Om jag läser "Säg det igen, tack" kan jag använda det när någon pratar för snabbt. Det är därför jag älskar att läsa dialoger. Dialoger är väldigt användbara för personer som lär sig ett språk. De visar hur människor pratar i enkla situationer. De visar korta frågor. De visar korta svar. De hjälper mig att öva på svenska som används i vardagen. En annan viktig sak är att välja rätt böcker. När jag väljer böcker för att lära mig svenska väljer jag inte böcker som är för svåra för mig.
Om en bok har många svåra ord på varje sida blir jag snabbt trött. Jag slutar tycka om berättelsen. Och när jag inte längre tycker om berättelsen slutar jag läsa. Därför väljer jag böcker som är tillräckligt enkla för min nivå. För nybörjare är barnböcker väldigt bra. De använder enkla ord. De använder korta meningar. De förklarar saker på ett tydligt sätt. Många barnböcker har också bilder. Bilder hjälper mig att förstå berättelsen utan att översätta varje ord. Jag gillar också korta berättelser. Korta berättelser är perfekta eftersom de inte är för långa. Jag kan läsa klart en berättelse på en dag. Det ger mig en känsla av att jag har lyckats. När jag läser klart en svensk berättelse, även en kort berättelse, känner jag mig stolt. Jag tänker, jag klarade det. Jag läste något på svenska. Den känslan får mig att vilja fortsätta. Sagor är också bra när man lär sig ett språk. Berättelser som Askungen, Snövit och Rödluvan är lätta att följa eftersom många redan känner till dem. När jag redan känner till berättelsen kan jag förstå den svenska versionen lättare. Jag behöver inte tänka så mycket på vad som händer i berättelsen. Jag kan fokusera mer på de svenska orden och meningarna. Serier kan också vara användbara. Serier har bilder och korta meningar. Bilderna visar vad som händer så orden blir lättare att förstå. Serier är också roliga och det är väldigt viktigt att ha roligt när man lär sig ett språk. Om det känns tråkigt att lära sig varje dag är det svårt att fortsätta. Men om det känns roligt kommer vi tillbaka om och om igen. Så här tränar jag på att läsa varje dag. Först väljer jag en kort text eller en enkel berättelse. Sedan läser jag i 20 eller 30 minuter. Jag försöker inte förstå varje ord perfekt. Jag försöker förstå det viktigaste. Om jag ser ett viktigt nytt ord skriver jag det i min anteckningsbok. Men jag stannar inte för ofta. Om jag stannar vid varje nytt ord går läsningen långsamt. Så jag väljer bara användbara ord. Efter att jag har läst tittar jag i min anteckningsbok. Jag kollar vad orden betyder. Och sedan skriver jag enkla meningar med de nya orden. Det hjälper mig att komma ihåg orden bättre. En annan sak jag gör är att läsa samma text igen. Att läsa om en text är väldigt bra. Första gången jag läser en berättelse kanske jag bara förstår en del av den. Kanske förstår jag 60%. Kanske förstår jag 70%.
Men andra gången förstår jag mer. Tredje gången förstår jag ännu mer. Varje gång jag läser berättelsen igen blir den lättare. Orden känns mer bekanta. Meningarna känns mer naturliga. Vissa människor tycker att det är tråkigt att läsa samma text flera gånger. Men jag tycker att det är väldigt bra. Det är som att lyssna på en favoritlåt om och om igen. Efter ett tag kommer man ihåg orden utan att behöva försöka så mycket. Jag läser också högt. Att läsa högt hjälper mig att prata bättre och förbättra mitt uttal. Det hjälper mig att känna rytmen i svenskan. När jag läser tyst förstår jag orden. Men när jag läser högt tränar jag också min mun. Det är väldigt viktigt. Ett språk handlar inte bara om det vi ser. Det handlar också om det vi hör och säger. Ibland spelar jag in min röst när jag läser. I början kände jag mig blyg när jag hörde min egen röst. Jag tänkte, åh nej, jag låter konstig. Men senare förstod jag att det är väldigt bra att spela in sin egen röst. När jag lyssnar på mig själv kan jag höra vilka ord som är svåra för mig. Sedan kan jag upprepa de orden. Jag kan öva på dem igen. Och långsamt blir jag bättre. Jag ber också om hjälp när jag behöver det. Om jag inte förstår en mening frågar jag min lärare eller en vän. Ibland kan en liten förklaring göra allt tydligt. Men jag försöker också ha tålamod med mig själv. Jag behöver inte förstå allt idag. Att lära sig svenska är en resa. Varje bok är ett steg. Varje sida är ett steg. Varje mening är ett steg. Om du vill lära dig svenska rekommenderar jag verkligen att du läser. Börja med enkla böcker. Välj inte något som är för svårt i början. Läs barnböcker. Läs korta berättelser. Läs enkla dialoger. Läs texter som är gjorda för nybörjare. Ta den tid du behöver. Känn dig inte dålig om du inte förstår varje ord. Det är helt normalt. Även om du bara förstår det viktigaste lär du dig fortfarande. Läsning handlar inte bara om att lära sig ord. Läsning hjälper dig med grammatik. Läsning ger dig användbara fraser. Läsning hjälper dig att träna på uttalet. Läsning ger dig självförtroende. Läsning ger dig nya idéer. Och viktigast av allt, läsning gör att svenskan känns levande. Svenska är inte bara ett ämne. Svenska är ett språk med berättelser, känslor, människor, frågor, svar, drömmar och äventyr. När jag läser på svenska känner jag mig närmare språket. Det känns som att svenska inte längre är en vägg.
det är en dörr. En dörr till nya ord. En dörr till nya berättelser. En dörr till nytt självförtroende. Min favorithobby är att läsa eftersom det hjälper mig att lära mig svenska på ett roligt och enkelt sätt. Det lär mig nya ord. Det hjälper mig att förstå grammatik. Det förbättrar mitt uttal. Det ger mig självförtroende att prata och det tar mig till nya världar. Så om du lär dig svenska, prova att läsa du också. Börja i liten skala. Läs långsamt. Läs varje dag. Till och med 10 minuter räcker i början. En sida idag kan bli ett helt kapitel imorgon. En berättelse den här veckan kan bli en hel bok nästa månad. Vänta inte tills din svenska är perfekt. Börja nu. Öppna en enkel svensk bok. Läs den första meningen. Läs sedan nästa. Steg för steg kommer du att bli bättre. Varje bok är som en dörr till en ny värld. Allt du behöver göra är att öppna den. Tack för att du tittade på hela lektionen. Om du stannade kvar ända till slutet uppskattar jag det verkligen. Nu har jag en liten övning till dig. Dagens svenska ord är läsa. Skriv en enkel svensk mening i kommentarerna med ordet läsa. Till exempel, jag läser en bok. Eller, jag läser svenska varje dag. Berätta också för mig, tycker du om att läsa böcker för att lära dig svenska? Ja eller nej? Om den här lektionen hjälpte dig att träna på att lyssna på svenska, prenumerera gärna på Swedishy Tales för fler enkla svenska lektioner och berättelser. Fortsätt lyssna, fortsätt läsa, fortsätt öva så ses vi i nästa video. Hej då!